Sven Otto Littorin avgår nu på morgonen här. Vad har du för kommentar till det? Jag tycker det är väldigt tråkigt. Han är en fantastisk person. Han har gjort väldigt mycket bra saker i regeringen. Han har förändrat arbetsmarknadspolitiken och moderniserat den. Och varit väldigt modig i det. Nu väljer han att avgå av personliga skäl och jag har full respekt för det. Vad betyder det för alliansen mitt i valrörelsen? Jag tror inte det betyder så mycket liksom för alliansen. Vi tappar en väldigt kompetent person. Men man måste också ha respekt för att när det finns personliga skäl så måste man också få möjligheten att sluta. Och man orkar inte ha ett sånt här uppdrag om man inte känner att man mår bra själv. Toppen, tusen tack.